sprängning stod på och det är det. Kalle dubbla maggen upp på en ner. Och komma Aina är det bäst, han kommer med mer. Vi har granater, avbräck kan ställa till en scen. Aina han är kef och han är alltid för sen. Pop, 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 pengar, popcorn, shop, poppar. Program rebell som transporten plockar. Låter på